Hejsan, jag kommer till... Supermarket together. Ja, det är något fel på ditt huvud då, va? Alltså, jaha, är det? Ja, det är någon... Har du fått något svamp i huvudet kanske? Ja, det var en fästing som satt på en fladdermus som bet mig. Ah, och så fick du lite covid-2000. Ja, den pratar kinesiska. Ja, just det. Ja, Musse Pig. Musse Pig? Som i South Park. Jaha, är den så? Ja, det finns en förklaring till hur covid kom. Ja. Kan inte nämna det för lite barnförbjudet. Men vi ska spela Supermarket Together och vi har två stycken anställda. En såg jag nu. Den andra är vid kassan. Just det, hej på dig, din gamla kuling. Ska vi öppna? Kuckelmudding. Gamla kuckelmudding, jag öppnar här. Så... Ja, det har ju blivit en ny anställd här och det har blivit lite omgjort också sen sist. De har ju uppdaterat spelet och bytt. Nu har vi ju fängelse på andra sidan här ju. Ja, det är ju jättekonstigt. Jag är så förvirrad. Ja! Men nu borde det komma in kunder. De har vänt på elefanten och den har väl en ny mössa, tror jag. Ja, den. Ja, det har de, ja! Alltså, den där mössan hade den inte förut, tror jag. Jo, det hade mössan. Men de har vänt den. Ja, precis. Den tittar åt andra hållet nu. Så nu ser man att den är elefant med mössa. Jättebra, tycker jag. Dances key assignment. Just det. Vi får inte gå in där, för vi är inte så coola. Nej, precis. Det är bara för coola människor. Och det DLC står det. Va? Gjorde det? Ja. Finns det DLC-er? Tydligen står det här. Ja, där ja! Ja, vad säger vi om det här, katten? Rent. Va, gillar du det, va? Då kanske man kan bjuda in folk och sitta och spela. Ja, det kan vi göra. Det hade ju varit coolt. Nu vill jag titta vad de saknar här. Ja, precis. Vi får utkika lite och se vad de säger. Dog food och sugar free soda bottle. Ja. Har vi några pengar då? Det har vi inte. Dog food. Jag lägger in det i alla fall i kassan. Ja, för fan. Sugar free soda bottle. Så borde vi ligga kvar, tror man. Ja, precis. När man går in på kartan där. Eller på tavlan. Tavlan. Säger de något annat nu då? Vad vill de ha? Jag kan tala om att den här DLC:n. Ja. Den innehåller 7 olika karaktärer, 70 roliga hattar för dig och dina anställda, danser och poser, och sen står det en interactable web browser so you can slack while your tyrant boss isn't looking. Eller hear me out, stäng av spelet, gå iväg från datorn, surfa eller någonting. Eller så bara... Ja, precis, det kan man absolut göra. Alltså, ja. Jag tänkte att det skulle vara så här gaming där inne, men det var det ju inte, att man kunde locka fler kunder. Nej. Så roligt ska vi inte ha. Fruit yogurt. Ja då. Så, nu levlar vi snart med. 249 ska vara för att beställa det här. Så det har vi snart råd med. Ja. Där! Nej. Kom igen, klinka då. En spänn till. Kom igen då! Fattas 3 öre. Nu klinkar jag snart. Nu är hon snart klar. Där! Vad mycket han handlar. Ja. Perfekt. Så, nu har jag köpt. Då är ju... Dog food. Har vi det här någonstans? Nej, det var ju det som saknade, säger jag. Jag vill jättegärna sätta det på MatPat, just det. På rätt hylla. Så dogfood. Fan, vi hade ju det i 20 stycken hade vi för fan i en låda här ju. MatPat, hundmat. Ja. Om det var den som de fattades. Vi köpa bröd här på nästa. Ja, det kan vi göra. Just det. Uppgradera så vi kan köpa bröd. Frågan är om den där kostar... Nej. Vi måste levla en gång till, tror jag. Ja. Jag kollade på fel. Vi låser upp massa tior. Tio? Ska jag ta en titt där? Infusions. Ja, här har vi te. To shreds, you say. Yes. Vi måste fylla på honeybees. Honey bee. Nej, vi har inte pengar för att köpa honey boo boo. Kan vi inte köpa honey boo boo? Nu köpte jag honey boo boo. Jag går och fyller på honey boo boo. Ja, för fan. Håller jag i då? Jag håller i någonting.
Det vill du inte berätta om du håller i kanske. Nej, det vill jag inte säga riktigt. Så, men det här men är hur... bra. Jag vet inte heller vad du håller i. Jag säger ju inte vad det står på. Nej, huf. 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 Ja, jag kommer inte på hur man satt ut saker. Vi behöver fler hyllor tror jag. Huf. Vi, andra sidan har vi ju 4-5 hyllor på. Som är tomma. Ja. Oh. Får jag inte ställa mer här? Jag fattar inte. Jag kommer inte att knappa nå. Du bara klickar. Jag gör det. Det händer inte. Kan du sätta ut? Jag sätter in det i hyllan här. Vilken knapp trycker du på? Jag klickar bara. Jag klickar som en idiot. Det hände inget. Nej, men vad fan? Det hände en stund och sen slutar det hända. Varför svaga fingrar? Ja. Ja, precis. Det måste vara mina otroligt svaga fingrar som gjorde det. Vilken knapp var man höll in för att scrolla snabbt? Inte kontroll eller skift. E. E. Ja, det var det. Ja, jag tror det var det du. Det var det då, ja. Här kommer det grönt te. Till alla våra kunder. En te. En te. Alla våra svin. En te. Till alla kära kunder. Fan, det är... Det, de har fastnat en här. Till te. De har ju fastnat i kassan. Åh, oh, nej. De står ju helt jävla Hans här. Jag vet inte vad de håller på med. Knäppskall. Vi kanske får vrida kassan. Ja, nu. Ja, precis. För jag tror att de står vid hyllan och sen fastnar de liksom i gången. Ja, det blev lite smalt där. Ja, men det får man göra när man får vrida den när man är klar. Nu har vi 400 spänn här, vad fan. Vi har mer te att sätta ut om du vill. Det har vi! Ja, som inte är utsatt än. Jag köpte 3 tiger. Jag ser bara yoghurt. Eller är det där ute? Vad fan? Här. Den gröna, va? Aha, aha. Mint. Jag tror det är te. Det var det. Mintte. Den hade vi... Nej, den hade vi inte alls pris på. Nej, just det. Så! Hade vi inte pris på den? Nej, nu hade vi det. Alltså, ändrat pris. Vi behöver mer katt, pat, pat. Katt, pat, pat. Katt, mat, pat, pat. Kan man söka på pat här, eller? Jag drar ut lite peppar min te här också. Katt, där är pat, pat. Ja, det blir bra. Jag köpte pat, pat. Ja, det fanns sökgrej. Ja. Nice. Då sätter vi ut pat, pat här. Varför heter den pat, pat? Ja. Kan du vrida den här kassan? Ja, det kanske jag kan. Det blir för lång kö här. Vilken gjorde man där med? Var det va? Tab och sen place mode, ja. Build move. Där, ja. Och sen trycker man på den knappen. Ja. Vilket håll går de åt då? De går ditåt. Då gör vi... Fan, den står ju i vägen. Kan du sluta vara kunder i vägen, eller? Ja, precis. Fan, jag var kunder. De här stolparna sitter så mycket i vägen här. Ja. Kan man... Nej, men nu fattar står ju... hon någonting nu? Nej, men det verkar gå i alla fall. Ja, hon kör ändå, ja. Ja. Att det är rött här. Vad beror det här på? Ja, det ser ju inte jag. Nej, just det. Man håller in tab där, ja. Ja, där! Men att, det, du kan inte ställa någonting där. Nej, så är det nog. För att det är där kunderna står. Men det här funkar väl? För det kommer väl inte in någon kund här, eller? Härifrån. Kanske. Vi får se. Det verkar som att de flesta går... Ja, nu kanske... Titta, nu kommer han. Ja, han går in där! Han gick där, den jäveln. Men han kom förbi. Det går inte att stänga här, va? Nej. Tuna Big Black Tea. Vart man skulle ställa den egentligen. Jo, men här! Fan, vi skulle haft den andra kassan. Som är vänd åt andra hållet. Ja, ja, ja. Och ställt den här i hörnet. Åh, i hörnet? Ja, i hörnet. Det ligger en kartong på gatan. Vill du placera på hyllan? Ja, för fan. Vad är det här för något? Tonfiskmat? Ja, jättegod tonfisk.
Ja, du körde där, ja. Tänkte jag kan placera direkt, ja. Ja, du är så snabb, du. Ja, men det går bara... Hon kör ju telepati. Hon är ju asbra. Ja, riktigt duktig. Milk brick. Alltså, vad är det? Milk brick. Det är alltså mjölk. Otroligt äckligt. Det är ju mjölkpaket bara, men det är en sån här milk brick. Ja, det låter fruktansvärt. Ja, det ska tydligen stå på en hylla. Ja, ja precis. Det ska det inte vara i kylen. Nej. Jag köpte en massa dricka här. Ja, det blir väl bra. Ja, jag tror att det blir riktigt bra. Jag har en massa mjölk bricks här, vet du. Det är gott. Ta och knapra lite. Mm. Nu har vi milk brick. Det duger om det. Men det... Ska vi sälja av den där kassan i nästa omgång och sen ja, byta? För här tänker jag att man ställer den. Så hon står här bakom. Ja, mot väggen funka. Här. Då blir kön häråt, eller? Så att den, ja, de går in så. Ja, de går så här, så. Ja, det kan funka. De går rätt ut. Men det... Nej, det kan man inte göra nu när precis då blir det fel håll, ja. Ja, precis. Den där kan man inte vända åt det hållet. Jo, men inte... Ja, då får ju hon... Då står hon så här då, i så fall. Ja, precis. Precis. Då exakt. Då står hon mitt i rummet i alla fall. Ja. Du behöver den som är vänd åt andra hållet, vilken det nu är. Jag vet inte vad den där heter, för det är så här höger-vänster, men vilken det här är, det vet jag inte. Ingen aning. Vi skulle ju kunna ha den här, för det här är väl ingen som går... Du ska se vart du är. In i hörnet. Andra sidan. Där! Nej, här går väl ingen? Nej. Jag vet inte vad det här ska föreställa, men... Jag tror att de inte visste hur de skulle fälla igen det. Fylla igen det. För jag tror man kan bygga ut senare, nämligen. När man levlar. I think so too. Men vi skulle kunna ställa kassan här så länge. I den väggen. För då behöver vi inte byta kassa. Det gör vi. Jag fixar det. För jag ska tydligen fixa allt. Ja, för jag vet inte ens hur du flyttar den faktiskt. Tryck på tab och så trycker du på E. På den. Ah. Och sen är det musklicken för att vrida. Aj, och sen E igen för att placera. Haha! Här kan hon gå in då. Nu och så kan rätt ut här. Hon står ju kvar och telepatiserar. Ja, jag tror att hon gör det till nästa dygn. Om du inte sparkar henne och sen anställer henne. Eller liksom tar bort henne från kassan. Nej, hon får stå där. Vad coolt. Gud vad de saknar en massa tiger här till den. Ja, jag köpte inte alla sorter. Nej, nu saknar de lemon tea som jag köpte här. Just another lemon tea. Vad exakt är det jag också tänkte på? Jag köpte inte de dyra teerna. Så black tea och green tea köpte jag inte. Jag kan ta den nu. Vi behöver fler lagringshyllor. Ja, nu börjar det bli dags. Nu ska vi se, 349. Nej, den här ska vi höja, ser du. Ta den på 449. Den där då, 3. Nej, det måste vi också höja, ser du. Just det, måste höja allting. Jag kommer med mer te här. Mm. Om det finns plats. Titta på, ja, längst ner där ska det finnas. Sen har jag en till te. Vi kanske måste köpa fler hyllor. Ja, för nu finns det ingen plats här. Nej, och då har jag en sort till här. Ja. Men köp en till, vet jag. Sett längs ena väggen. Det gör vi. Tab. Produktshelf. Vi tar här borta. Ja. Ja. Vi tar den där. Nej, vad fan? Klicka var det inte. Där. Fan, egentligen skulle man ha haft allt te på samma. Ja. Det tycker jag. Vi kan ju lägga det. Ta lådan du har där och så flyttar du. Ja, det kan jag. Vill du ändra pris på den där som jag satt ut? Den är ändrad. Jaha, vad fan? Okej. Var inte det där första vi köpte den? Kan det vara så att jag ändrade precis nu när du la ut det på... Jaha, för helvete vad snabb du var. Ja, nej, men det här borde inte vara första då i så fall. Nej, men, för den är en dyrare. Men jag tror att du satte ut samma som det var här. Den sitter ju här redan. Jaha. Lemon tea.
Och, nej, det här var Black Tea. Ja, de såg bara likadana ut. Ja. Det ser ut som kaffe, men det kanske är te också. Jag vet faktiskt inte. Ursäkta, det borde ju se om jag tar upp en. Ja, peppermint står det. Peppermint. Lemon. Black Tea, peppermint, lemon. Jo. Vad är det här då? Grönt te. Ja. Och så har du Black Tea längst upp som du kan fylla på med också. Ja. Snyggt. Och så tar det där precis. Och så sätter du där uppe bara. Det blir ju skitbra. Ja, det blir så jävla bra. Men det är alltså den lila som är här längst ner. Vad är det där? Vet du det? Det är Valerian Bio heter den. Det står bio på den här också. Jag tror faktiskt att det också är te. Det tror jag också. Ska vi ta en till hylla då? Ja, tycker jag. Gör vi det. Och då fanns det typ 8 olika sorters te. Så var det. Ja, fy fan sjukt. Det här tjänar vi pengar. Nej, du måste sätta det där nere så det blir lika påse. Påsarna måste vara jag har mer påsar. Påsleven. Okej. Okay. Fan, då blir det knas det här. Här har jag grön te också. Ja. Det var fasen av olika te det var. Hade vi grön te här någonstans? Där, längst ner. Ja, det var green tea. Då får vi nästan köpa de andra två sorternas te också. Ja, vilka har vi kvar då? Vi har, vad står det? Black, lemon, green. Tar jag den här. Sätter den här istället. Black. Men det är de enda vi har. Black, green tea. Hur många sorter finns det? Det finns tre teer. Och sen finns det de här som heter peppermint, mint och valerian. Som är i påsar. Aha, så det är okej. Okay. Ja, men då har vi alla då. Ja, det står att vi har alla här, ja. Och nu ser jag att du plockar av dem också här. Ja, du kan se det. Jag flyttade om lite i hyllorna här. Fan, det här var ganska schysst. Kan man se vad man saknar här? Premium soda till exempel. Kan vi lägga in. Soda har vi inte kaffe? Pack. Det har vi inte, va? Nej. Spännande. Det kanske blir nästa omgång. Ja, precis. Det vet man inte. Jag låst eventuellt upp någonting nyss. Ja. Det... Nästa gång så då tänker jag ta den här employees move 20% snabbare. Det vore bra. Ja, vi har stängt nu, ja, just det. Precis. Jag har lagt in alla produkter som saknas och det blir 970 spänn. Som vi ska betala i så fall. Det var precis alla produkter som saknas. Men vi stänger ner och så tittar vi resultatet för dagen. Dag 6. Så går vi plus 61 spänn! Äntligen! Det är första gången vi går plus. Äntligen! Nu jäkla, nu har du släppt minsann. Vad skönt. Nu går det bra. Så nu press key här då. Härligt, härligt, härligt. Ska vi göra så att vi säljer den här och köper den andra? Eller vill du göra det? Nej, alltså jag tror att den där funkar. Jag stänger bara av henne. Vi sätter henne på storage istället och sen sätter jag tillbaka henne på, ja, det blir på bra. Kassan. Då så borde hon gå dit. Ja, precis. Cool, då ses vi i morgon i nästa avsnitt. Det gör vi. Här såg man ju faktiskt hur butiken ser ut, ja. Ja, precis. Jag vet inte riktigt vad jag tittar på här. Ja, vi kan köpa mer plats, ja, just det. Exakt, buy shop space. Och sen kanske man kan trycka på de orangea där, så blir det här. Den här. Ja, vägen. Det blir... Den vägen försvinner. Åh... Just det, så är det ju. Ja. Vi behöver ju inte det just nu då, men jag skulle gärna titta på till nästa gång kanske de här andra som heter Product Counter A. Ja, den där stora rackaren. Ja, som ser ut som en fruktdisk. Mm, absolut. Spännande. Ja. Hörs imorgon. Hej då. Hej då!